Boom, boom, boom! 25 april. Fredagen den 25 april. Klockan, det kommer vara runt 3 tror jag. Eller 1. Det kommer i alla fall vara på eftermiddagen. Så man behöver inte, om man är morgontrött så behöver man inte oroa sig. A17. Amen, tjenare, tjenare. Almushi här. Vill skicka mina varma hälsningar till Angereds elevkår. Ni gör er grej. Fortsätt göra det ni gör. Årsmöte i A17, fredagen den 25 april. Missa inte detta. Kärlek och respekt, gott folk. Boom, boom, boom! Alltså det hela började väl med att jag började prata med eleverna i skolan om att tänk om Jacko hade skickat en hälsning eller vad skulle ni tycka om det typ. Och alla blev så här, det kommer inte hända. Typ som att men det är omöjligt, vad skulle Jacko tycka om Angered? Eller vad skulle Sami från Medina möjligtvis se om Angered? Då tänkte jag att okej, ni gav mig en utmaning. Så jag skrev till dessa artister och förklarade hur läget i Angered ser ut. Att vi inte riktigt är som alla andra elevkårer. Att det är lite svårare att typ få folk att komma på en fest här. Det är mångkulturellt, det är lite jobbigare omständigheter. Och att jag ville få fler engagerade. Och dessa kändisar blev genast såhär, men gud, vilken ära att du ber oss. Så det var typ som att jag gjorde dem en tjänst. Ur deras synvinkel. Men enligt mig var det värsta. Bara, wow, svarade de mig. Och det uppmärksammades mycket. Så jag fortsatte. Och jag fortsätter än idag. Jag försöker med stora artister. Typ som Avicii. Vet ingenting är omöjligt. Jag hoppas på det. Tjo, det där kär jag. Det är årsmöte i A17. Fredag den 25 april. Missa inte detta. Gå dit och visa kärlek. Ni vet vad jag gör. Ni vet vem jag är. Jag menar Koim. Yani, gå dit och visa kärlek. Peace. Boom, boom, boom! Alltså det jag känner är att, ja men visst, jag kan ju stå där och babbla om elevkårssnack och folk har tröttnat på att höra mig. För när jag börjar så slutar jag inte. Så jag tänkte att ja, men om deras förebilder eller folk de tycker om säger någonting att ja, men elevkåren är en cool sak, då blir de så här, wow, det är verkligen coolt. Och typ att det känns som att väldigt många, deras liv centrerar kring kändisar. Så därför försöker jag få kändisarna att förmedla budskapet istället för att jag ska behöva stå där och göra det. De når ut till fler på något sätt. Jo, vad händer? Jag är Jakob från Labyrint. Om du inte vet vilka det är, gå på YouTube, mannen. Är du dum eller? Om du vet vilka vi är, tack så mycket syster, tack så mycket brorsan, kul att se er igen, kul att se er. Vi syns snart, vi kommer komma mycket till Göteborg i sommar. Men, från musik till någonting annat, jag har ett meddelande. Och eftersom att jag kan typ 4 ackord på gitarren, jag tänkte jag kan ta meddelandet genom gitarren. Är det okej? Jalla, vi kör. Det här går ut till alla som är medlemmar i Angereds elevkår. Ni är keffa om ni inte går på mötet den 25 april i A15. Abo, jag ser nu det var fel. I A17. Jag är Jakob från Labyrint. Tackar för mig. Jag hoppas ni går på mötet. Se till att förändra. Se till att göra det lilla du kan. För det är mycket. Kärlek. Ser nu den här keffa. Men jag ska leta efter pausknappen. Där var den. Jalla, peace. Boom, boom, boom! Årsmötet. Det är sjukt viktigt att alla kommer dit. Det är en chans för eleverna att engagera sig. De kan vara med i styrelsen, de kan bilda ett eget utskott. Gillar man att äta muffins så kan man bilda ett utskott där man bakar muffins varje vecka. Alltså vi kommer ju stå för kostnaden, allt möjligt. Så de inser inte att det finns så mycket att göra. Det är bara att vi har så få elever som vill göra det. Men jag hoppas att hela skolans medlemmar ska komma till årsmötet. Tjena Angered, jag hoppas ni är med. Den här hälsningen går ut till elevkåren i Angered. Ni är tunga. Se till att inte någon säger någonting annat. Jag vill bara påminna er om att A17, 25 april, årsmöte. Se till att inte missa det. Kärlek och respekt för Rosengård Malmö. Yassim Hamadi. Peace out.
Boom, boom, boom. För att då kommer vår elevkår bli ännu större. Och då kommer vi liksom, vi kommer ha ett evenemang varje vecka. Det kommer aldrig vara tråkigt på rasterna. Vi kommer fixa sommarjobb till eleverna. Det finns så mycket vi kan göra. Jag vet inte ens var jag ska sluta. Så det, vill man ha en bättre skolgång, vill man ha en minnesvärd skoltid, så ska man komma till årsmötet. För det är där allting bestäms från början. Boom! Alla Angereds elevkårsmedlemmar, jag hoppas att ni mår bra. Det här är Sami från gruppen Medina. Vi vill bara skicka massa kärlek till er. Och hoppas att ni inte glömmer bort årsmötet i A17. Fredag den 25 april. Jag hoppas att ni alla tar er dit. Okej? Okay? Vill du bara vara en del av styrelsen eller veta vad elevkåren sysslar med, så tycker jag att du och du ska vara på plats. Det här är din chans att engagera dig. Don't miss it. Angered, jag hoppas ni mår bra. Salam alaikum, Medina hälsa till er. Bara massa med kärlek. Ta hand om er. Peace. Boom, boom, boom. 25 april. Fredagen den 25 april. Klockan, det kommer vara runt 3 tror jag. Eller 1. Det kommer i alla fall vara på eftermiddagen. Så man behöver inte, om man är morgontrött så behöver man inte oroa sig. A17. Adam Tensta här, jag sitter i mitt vardagsrum. Jag må inte ha städat, men det ser ut ungefär så här. Det grejer helt enkelt. Det har blivit dags att välja ny styrelse i elevkåren. Så jag tycker ni borde hålla ögonen och öronen öppna angående årsmötet och som kommer äga rum den 25 april i A17. Det är ju faktiskt er chans att påverka, engagera er och förändra saker till det bättre. Personligen så ska jag på match idag mellan AIK och Göteborg. Det är bara kärlek. Jag hoppas ni spelar en bra match. Jag hoppas vi spelar en bra match. Och jag hoppas att vi ses snart helt enkelt. Peace. Boom, boom, boom. Angered, jag hoppas ni mår bra. Salam alaikum. Bara massa med kärlek. Ta hand om er. Peace. Kärlek och respekt, gott folk. Peace. Peace out. Kärlek. Peace.